Jag predikar ju det som Jesus har lärt mig. Bland annat Markus 16:15. Gå ut i hela världen och predika evangelium till hela skapelsen. Och som det står på ett annat ställe, predika alltid ordet i tid och otid. Med en annan översättning, predika alltid när du har en möjlighet. Och som Paulus sa för mig, det var som skrev att liksom ve mig om jag inte predikar evangelium. Vi alla är kallade till att predika evangelium. Min poäng i den här videon är inte att ta upp det här jag ska ta upp just nu. Men jag vill ändå inflika med det. Även kvinnor är tvungna att predika evangelium. Det finns många kvinnor som vill fly ifrån den uppgiften. För att det står i Bibeln att kvinnor inte ska lära ut eller något sånt där. Jag har inte versen framför mig just nu, men jag kan visa den här, vad som står. Det är så här att en kvinna kan inte vara präst och lära ut saker i kyrka, men en kvinna är fortfarande befallen att sprida ordet till andra när den får en möjlighet. Och jag har fått reda på i många olika drömmar. Detta är en, vad ska man säga, kommer på det engelska ordet, subject. Du vet, liksom, detta, man kan kalla det, detta är ett område som jag har fått mest lärdomar av ifrån Jesus om. För det går inte att bara få en dröm om detta. Jag fick reda på det en gång att nu måste jag börja sprida ordet till alla. Det var ungefär 8-10 månader, kanske max ett år efter jag gav mitt liv till Jesus. Då sa Jesus till mig i en dröm att nu måste jag börja sprida ordet till alla. Och det säger ju inte så mycket. Vad menas med alla? Alla, jag kan inte gå runt till alla hela världen. Vad menas med alla liksom? Så jag bad till Jesus om detta. Och då har han gett mig, jag vet inte, kanske 10 olika drömmar eller mer om vad som menas med det. Liksom det området. Jag kan dra upp några få exempel som ni förstår. Till exempel, om jag sätter mig i en buss, så ska jag fråga dem som sitter runt omkring mig. Jag kan inte gå runt i bussen och hålla på och predika eller sådär. Men jag går och sätter mig i bussen. Och så har jag en bunt med skrifter om evangelium. Och så frågar jag den eller dem jag liksom når, om man säger så. Vill ni ha en skrift om evangeliet, där om Bibeln? Sen om det kommer någon ny som sätter sig i min räckvidd, så frågar jag den. En annan sak jag har fått lära mig är att om jag går in på ett tåg, så ska jag gå igenom hela tåget och liksom säga till folk att Jesus är Gud. Men säger de till mig att du får inte predika i här, så då får jag ju lyda dem, för det är deras tåg. Och jag minns inte om Jesus sa till mig att jag skulle sprida ordet när jag gick i en skola på ett ställe. Men jag visste att jag måste sprida ordet till alla, så jag ställde mig i skolans korridor och delade ut skrifter om evangelium. Det tog inte så lång tid innan en gudshatande lärare kom och stoppade det hela. Och sa det att jag får inte göra det i skolan. Det är deras skola, då måste jag lyda givetvis. Då kan jag inte fortsätta göra det i skolan. Så att då tänkte jag, då går det inte att nå vissa av de personerna jag hade tänkt att nå. Men vad gör Jesus då? Jesus ger mig en dröm. Och i drömmen, så bland annat till en av lärarna som inte hade hunnit få en skrift om, eller den läraren hade jag gett en skrift om evangeliet. Men Gud ville att jag skulle skicka hem en skrift till hennes man.
Man kan finna folk på Ratsit. Så att det ingår i alla, så alla man har möjlighet att liksom kontakta. Om man kommer att tänka på någon, den personen, så får man försöka ta och kontakta den personen. Även om man inte känner dem. För att det är ju så här att det är bara som en evangelist som går ut och ropar Guds budskap ute på gatan, känner ju inte de som går runt omkring en. Så att Gud sa till mig det är att jag skulle skicka en skrift till honom. Sen visste ju inte jag alla namn på folk jag kunde skicka till. Så att det går ju inte. Men en annan sak Jesus har lärt mig, som är en av de tyngsta sakerna, är att när jag går ut och möter folk som går förbi mig, så måste jag, då finns det två sätt har han lärt mig. Antingen fråga personen som jag går förbi, som jag möter på, om den vill ha en skrift om evangeliet, eller bara nämna Jesus är Gud. Det går på om man säger Jesus är Gud, det går på 2 sekunder. Så att i längden liksom kan det vara jobbigt, men jag fick även höra versen samtidigt i drömmen när jag gick runt. Och i drömmen gick jag runt och sa till folk, Jesus är Gud. Jag gav skrifter till några, men till de flesta nämnde jag bara Jesus är Gud. För man kan inte hålla en hel predikan till varenda människa man möter på, det är omöjligt. Och sen fick jag höra versen i drömmen, jag kan göra allt i Kristus som ger mig kraft. För i drömmen så var jag väldigt trött, bara för att jag liksom predikade överallt jag gick. Men liksom det är så här att Jesus säger, som jag säger igen, gå ut i hela världen, det är oavsett var du är någonstans, och predika evangelium för hela skapelsen. Det menas, om, som jag även har fått lära mig, om jag liksom går in i en affär och jag står i en kö, så kan jag liksom säga till den som står framför mig i kön, Jesus är Gud, eller fråga om den vill ha en skrift. Och sen när jag betalar i kassan, så kan jag efter jag har betalat fråga den personen om den vill ha en skrift om evangeliet eller säga någonting. Så att det är liksom någonting som kan vara den jobbigaste uppgiften Jesus har lärt ut, och sprida ordet till alla när man får möjlighet. Det finns ställen som förbjuder det, och då kan man inte göra det. Och är det ett ställe som man sprider ordet på, som till exempel när jag var i skolan, där de sen sa nej, du får inte göra det här, då måste jag ju lyda, och då kan jag inte göra det där. Men om jag har möjlighet, om jag vet deras namn, på till exempel att någon heter Johan Aspegren, om någon heter så på riktigt, så menar jag inte den personen, ska ni veta, det var bara ett namn jag kom på som ett exempel. Om någon till exempel heter det, som går i den skolan, eller om man är på ett jobb och den personen heter så som jobbar där, eller vad den än heter, och man vet den personens namn, men man vet att jag kan inte liksom evangelisera, liksom sprida ordet på mitt jobb, jag måste arbeta, och om jag sprider ordet här på mitt jobb, kommer jag förlora mitt jobb. Gud förstår det. Gud säger inte att man måste sprida ordet när man inte får, men Gud har lärt mig att då kan man, om man har möjlighet, kolla upp den personens adress eller till exempel social media och skicka något kort om Jesus Kristus, om sanningen, till den personen den vägen. Så det finns ofta lösningar. För jag kommer att tänka på det här ämnet, för det var nämligen en person som för någon månad sedan, eller vad det var, som skrev till mig att jag jobbar på ett ställe och jag kan liksom inte sprida ordet till folket på mitt jobb, för då förlorar jag jobbet. Nej, men om du vet, den personen ska inte tro att den personen kommer undan att sprida ordet till alla när den får möjlighet, bara för att den inte får göra det på just i det området.
För den personens arbetskamrater, med tiden så kommer den personen nog få reda på vad de heter. Och då kan den personen söka upp dem, som sagt, på något sätt. Så att det finns ofta en möjlighet att nå ut till folk, även om man är på ett ställe när man just då inte får göra det. Sen en smart sak som jag har fått lära mig utav en annan kristen, som jag ännu inte har gjort själv. Jag kanske gör det någon gång i mitt liv, men det är bara en liten förnulig grej som jag vill ta upp, som kanske du har i åtanke, som du gör någon gång i ditt liv. Det är till exempel, låt oss säga att du går i en affär och man får liksom inte evangelisera in i affären, men man får prata i telefonen i affären, eller hur? Man får prata i sin mobil. Då kan man låtsas prata och säga det, ja, jag vet, Jesus är Gud, han är den enda vägen. Det är bra att ge sitt liv till honom och så vidare. Så kan man säga någonting om, när man vet att kanske den personen där som står vid grönsaksdisken eller vad det nu står, hör det man säger. Då pratar man inte direkt till den personen, men man vet ändå att den personen hör. Och då kan inte den säga någonting, för man har bara pratat i telefonen. Okej, om man går runt så i en timme och pratar i telefonen, det är ju klart att då kommer de ju på ändå, då fattar de ju vad man håller på med, och då kommer de slänga ut den, så det kan man ju inte göra. Men nu menar jag kanske en liten kortare period, någon minut, några minuter eller så. Om man känner att här är det många människor, här kan de få höra som de egentligen inte får höra. Så nu kan jag nå ut till dem. Så att, ja, så är det. Men sen har Jesus också befallit mig att gå ut. Och gå ut bara enbart för att sprida ordet. Inte för att jag har något annat att göra, utan för att sprida ordet. Men det är för att jag är kallad till att bli evangelist. Alla, även om man inte är evangelist, är kallade till att sprida ordet när man har en möjlighet. Men evangelister, förutom den uppgiften, är kallade till att gå ut i folkmassor och sprida ordet för att enbart göra det. Så att liksom det finns, man kan till exempel gå runt i ett område där det finns väldigt mycket folk och gå runt och säga till exempel då, Jesus är Gud, Jesus är Gud, ursäkta mig, Jesus är Gud och så vidare. Om någon vill börja prata om det, så kan man börja prata om sanningen, dela ut en skrift om någon vill ha. Så att det är så här att när jag fick reda på det i drömmar, att jag måste sprida ordet till alla, så frågade jag Jesus, gäller det här bara mig eller? Ger du bara mig en sån här dröm att sprida ordet till alla? För jag vet ju att de flesta, de sprider inte ordet till alla när de får möjlighet. Vissa sprider inte ordet alls. Men då fick jag en dröm om min faster som är präst, och det är fel. I drömmen så skulle jag skriva tre saker till henne, som jag då gjorde på riktigt efteråt, för jag vet att Jesus talade om att jag skulle göra detta. 1. En kvinna ska inte vara präst. Hon blev säkert tjurig på mig när jag skrev det, men det var Gud som sa att jag skulle skriva det till henne. Och där fick jag även en bekräftelse från Gud att kvinnor inte ska vara präster. Det var något jag trodde innan. Men Gud gav mig här en bekräftelse. Kvinnor ska ej vara präster. 2. Jag skrev att hon måste sprida ordet till alla. För i drömmen fick jag reda på att, i drömmen skrev jag till henne, man måste sprida ordet till alla. Alltså man. Då fick jag svaret från Jesus, nej Jimmy, det gäller inte bara dig, att du måste sprida ordet till alla, men andra behöver inte göra det, utan det gäller alla.
eftersom att jag i drömmen skrev till en annan person att den personen också behövde det. Och då skrev jag också att man behöver sprida ordet till alla. Och den tredje saken jag skrev till henne som jag fick reda på då var att min farmor, hennes mamma, är i himlen. Och det är en underbar sak. Hon fann Jesus på dödsbädden. Och det är en annan sak. Det vill jag, har jag tagit upp tidigare, men det vill jag ändå ta upp, att för att komma till himlen så måste man lyda Gud. Man måste leva heligt och göra hans vilja. Men som tjuven på korset som fann Jesus, rövaren på korset, han kom till himlen. Han omvände sig på korset. Han hann inte sprida ordet till någon person. Vad jag vet, han kanske ropade ut till massorna, men det står inte i Bibeln i alla fall, så det är bara spekulation i så fall. Vi vet inte. Men i vilket fall så vet vi att han kunde inte fasta. Han var säkert hungrig givetvis, han fick ingen mat, men det räknas inte. Han döptes inte. Han gjorde inte någonting, för att han kunde inte göra någonting. Det är samma som min farmor, även min mormor som kom till himlen, som också hamnade på dödsbädden och fann Jesus. De döptes inte eller någonting, men de kom till himlen. Varför? Jesus känner deras hjärtan. Han visste att de hade omvänt sig till honom. De kunde inte göra någonting, men hade de blivit friska? Om min farmor, efter att hon hade funnit Jesus på dödsbädden till exempel, hade blivit helt frisk. Och sen, efter det, levt som djävulen själv. Eller liksom inte lik Jesus överhuvudtaget. Hon hade ju inte kommit till himlen om hon dog i det tillståndet. Utan nu kom hon till himlen för att hon omvände sig till Jesus. Och det var det hon kunde göra. Hon gjorde det hon kunde. Är man frisk? Man kan döpa sig. Man kan sprida ordet till andra. Man har en mun. Man har ben att gå ut med. Då är man kommanderad. Då måste man göra det. Så jag vill tala om till alla där ute att kom ihåg det, att lyd Jesus när det gäller allt, även att sprida ordet när du får en möjlighet. Som sagt, Gud välsigne dig.